Hej allihopa och hjärtligt välkomna ska ni vara till det här programmet Djur och natur tillsammans med mig Benjamin Kalmäki. Och Jannike Nynäs. Och vi ska idag ta och titta på det här fåglar men även också djurspår. Och här syns det nu inte så riktigt mycket när vi står vid Härkmarifjärden. Men vi ska det där förflytta oss till Henriksdal och Skaftung och se om vi kan se någonting. Eller nyt tänään aiomme katsoa vähän, jos löydämme näitä lintuja, jotka jäävät yli talven täällä Suomessa. Mutta myöskin katsotaan, jos löydetään eläinjälkiä. Ja aiomme nyt siirtyä Henriksdaaliin ja Skaftunkin ja katsoa, että jos löydämme jotain havaintoja siellä. Fåre på film. Yes. Precis. Det är målet. Yes, precis. Och senare i programmet så kommer vi också att ta Kanne Lundberg med på distans med i det här programmet. Så välkomna med allihopa. Hoppas att ni ska trivas. Nu far vi. Och nu när vi står här vid Härkmarifjärden så kan jag ju också nämna att här kan man också se havsörnar. Eli kun seisotaan nyt täällä Härkmärin ja Lahden ääressä, niin voi myöskin kertoa, että täällä voi nähdä myöskin näitä merikotkia. Men visst var det så, Jannike, että på 80-talet någon gång så dog de här havsörnarna nästan bort. Joo. Eli 80-luvulla niin nämä merikotkat kuolivat sukupuuttoon täällä Suomessa. Mutta sitten sen jälkeen ruvettiin ruokkimaan näitä kotkia sitten sianlihalla ja vietiin jäälle. Så på 80-talet så då när man ville göra någonting åt det här havsörnsbeståndet så var det inte så att man började utfodra dem med gris. Ja, det var så att det var så mycket miljögifter i deras andra mat som de fick tag på. Så därför så fick de inte ungar, det påverkade äggen så att de fick inte ungar. Så det var därför som de började minska. Så då började man ju utfodra med griskött som inte då var något giftigt. Och så fick de ju mat över vintern så att de kunde bo kvar här och så fick de mera ungar sen. Så nu finns det ju rätt så mycket havsörnar här i Kvarken och det här Österbottenområdet också. Okej, då är vi här i Henriksdal och har hittat älgspår. Och det ser ut att ha varit från igår eller i natt. De är lite översnöade. Men älgarna har varit här och betat av viden. Och det ser vi för att det ser ut som att ungefär då man har tagit med sekatören, men att det är älgarna som varit här och ätit av viden. De har betat av på flera buskar här på båda sidorna av vägen. Och vi vet ju inte nu hur många älgar det har varit, men det ser ut att kan ha varit kanske två. En större och en mindre. Och viden är ju väldigt, väldigt bra mat så här nu på vintern för olika viltarter och älgar och harar och rådjur och sånt. Och det är ju mest näring upp i topparna, så det är just de som de äter. Annars är ju också viden väldigt bra åt insekter på våren när de har blommor och har pollen och åt humlar och sånt där andra. Så det olika videarter är väldigt bra i Finlands natur. Bra för många olika arter. Här ser vi grankottar och granen är ju en väldigt viktig art för många djur och fåglar. I år eller i fjol 2021 så var det ett väldigt bra kottår. Att det finns väldigt mycket grankottar nu på granarna. Och
Och det är ju bra då för till exempel ekorrar, för de äter grankottar, de tycker det är gott. Och näringsrikt är det ju också, det finns ju lite sådär oljor inne i fröna. Och sen så har vi ju korsnäbbarna, det är fåglar som vi just har hört här som flög förbi. Vi har inte sett dem men vi hörde dem. Och de äter också fröna, de har som sådär näbben som är riktigt perfekt utformad för att bända upp kottar och få bort fröna. Och korsnäbbarna, det finns två arter då i Finland, mindre korsnäbb och större korsnäbb. Och de är speciella på det sättet att de har ungar redan på vintern. Så att det kan berätta lite mer om det senare. Ja, och sen har vi ju de här små däggdjuren som nu just är mest under snön och ner i marken. Det är då alltså sorkar och möss. Det finns ju också flera arter av dem. Man ser dem så ofta. De är mer sådana där som håller sig undan. Och de äter ju också av kottar. De kottarna då de har fallit i marken. Till exempel när en hackspett har tappat en kotte eller så kan mössen då gå och gnaga och äta upp resten som finns. Inte äter de precis allt, men de äter mer än vad hackspettarna gör i alla fall. Här ser vi en grå al. Och nu är det ju förstås vinter så man ser inte löven, men man ser på kottarna att om det är grå al eller klibbal. Och här ser jag nu också på själva formen att det är troligtvis är det en grå al. Klibbalarna brukar också växa lite mera längs med åar och stränder och det här är ju lite sån här sumpig skog, blandskog, så det troligtvis är det grå al som är här. Och vi hörde just några fåglar, men det var väldigt svagt, men vi kan gissa att det kunde ha varit gråsiskor. De rör sig nu på vintern i flockar också och äter fröna av just gråalar och björkar. Alarna är viktiga frökällor för småfåglar också, som till exempel gråsiskor som rör sig i stora flockar, speciellt i sådana områden där det finns mycket alar och björkar. Nåja, nu har vi Karl-Anders Lundberg här med på tråden så här på distans nu i dessa coronatider. Välkommen med, Kanne. Ja, tack ska du ha. Det där, nu när vi har varit som ute i naturen och titta, vi har varit i det här Skaftung. Det där, och så har vi varit även i Henriksdal och tittat lite det där. Där i Henriksdal så hittar vi faktiskt älgspår, färska älgspår. Någon gång under natten så hade varit det där någon älg som har traskat där, förmodligen två stycken som har varit där och gnagat av de här videbuskarna. Är videbuskar något som hör till älgens vanligaste föda, eller äter de någonting annat också? Ja, de förstås äter ju örter, gräs och sånt äter de mycket, men på vintrarna finns det ju inte någonting av det. Så de tager vad som finns serverat och de tar ju gärna just från lövträd och just från sälj, till exempel just den här, ska vi säga, barken, skalet på dem, för det är mycket näringsrik. Så det är en sån där bra födokälla. Och så vet vi ju att de också, nu i brist på lövträd, så går de också till exempel på tallskott. Så de där yngre tallskotten kan de också ta och beta i sig, men att mest är det nog just de här lövträdsarterna. Samma är det ju också med de här rådjur och vitsvanshjort, så de äter ju också gärna av de här buskarna och lövträden. Precis, precis. Nå, det där,
Vi råkar också höra det här korsnäbben. Vi är ju nu inte helt säkra på om det var mindre eller större korsnäbb, men att det där, jag har förstått att korsnäbbarna, de får unga ganska tidigt på året. Visst är det så? Ja, det stämmer. Det är faktiskt så att de har unga den kallaste tiden på året, för så där, om man ser till statistiken, så har det visat sig att februari är den kallaste månaden. Och det är just den tid som de brukar då ha föda sina ungar. Korna är ju mycket väl isolerade med skägglav och sånt, och lite fjädrar också kan det vara innanför. Så de har en otrolig värme där i bona. Sen är det också det att den här födan, de äter ju kottfrön, de här korsnäbbarna, och de är specialiserade för det. De har ju sådana här näbb som är som en näbbhalvorna går över varandra, så det blir sådana här krok, och den är ju till för att kunna plocka ut de där fröna och de där kottarna. Och sen är det ju så att du sa om större och mindre korsnäbb, så det, man kan ju säga som så att i allmänhet så är det så att är det en korsnäbb som håller till i en gran, så då är det en mindre korsnäbb. Och är det korsnäbbar som håller till i tallar, så då är det större korsnäbb. Och sen har vi ju dessutom en tredje art som är mycket ovanlig här hos oss, men som finns. Och det är den här som kallas för mändelkorsnäbb, och den går på lärkträd. Den tar då lärkträdsfrön igen. Så det är en anpassning till den där födotillgången, där det är mest näring och lämpligast näring i de där kottfröna som de häckar då för att kunna mata sina ungar. Precis. Nå, det där, så här lite till smågnagare före vi går över till fåglar. Alltså, det där, jag har förstått också att till exempel, det har ju varit nu ett ganska bra kottår, 2021, så nu finns det massor ännu fortfarande av kottar. Och du då till exempel som äter korsnäbb eller till exempel ekorre när de äter och det lämnar någonting, om det far någonting som faller ner på marken, så finns det ju föda för de här mindre gnagarna som sorkar och möss och så vidare. Men att hur, till exempel nu om man ser spår i snön så här vintertid, hur ser man skillnaden på som till exempel en åkersork eller skogsmus, näbbmus, hur ser man skillnad på spåren? Då det är förstås på det sättet att de helst så rör de sig ju under snötäcket, om det finns snö, men då gör det ju inte alltid det, och då kan det vara så att det är så lite snö så att de inte kan gräva sina gångar där under eller i snön. Så då rör de sig på ytan. Men det är sällan som en näbbmus går på snö. För dels kyls den ju ner snabbt, och näbbmusen måste ju äta hela tiden. Den är ju en insektätare. Den äter insekter och den äter maskar och allt sånt där. Och den är ju aktiv hela vintern. Så den har det ganska kärvt om det inte finns ett skyddande snötäcke där det kan röra sig. Så det är som sagt sällan man ser den på snön. Men på snön så har vi ju då de här sorkarna, och man kan säga att sorken, den har ju korta ben, och det blir som ett sånt här streck. Man ser lite små avtryck nu av den stassar. Men annars går den fram som en tangs på snön egentligen i en sån här rundbana. Så det är typiskt för den. Och den här musen då, skogsmusen eller husmusen, så den hoppar ofta lite, som man ser att det är. Man ser ofta ett spår av svansen som kan lämna ett avtryck där mellan de där hoppmärkena av fötterna. Så det är skillnaden på också de spåren. Sen förstås har vi ju de här hermelin och
och småvessla som ju är ute efter att mumsa i sig av de här sorkarna och mössorna. Så de rör sig också på snön. Men som sagt, ofta är ju sorkarna under snötäcket när de far fram. Om vi går tillbaka till det här däggdjur och så vidare och vinterfiske, så har vi har ju förstås de här havsörnarna som brukar vara och äta. Men vi har ju även utter som har synts till här i Kristianstad. Hur är det med dem då? Ja just det, ja, det är ju ganska intressant. Det är, både havsörn och utter är ju två sådana arter som var mer eller mindre utdöda på 60, 70 och ja, ändå 80-talet. Sedan man fick ju ganska tidigt veta det att reda på det att det var DDT och PCB som höll på att ta knäcken på de här arterna. Det var ju det att man använde också kvicksilver. Man hade ju betat utseende och där var det ju betydligt kvicksilver som man använde för det. Men att de här ämnena gjorde att de blev sterila, de här arterna. Och då småningom, sedan när det upphörde, man började ge giftfri föda på vintrarna åt havsörnarna, så lyckades de få sina äggkläckta ungarna uppvuxna och så vidare. Och samma hade gått med utten när utten sedan också fick mera giftfri föda. Så började den också klara sig bättre och det blev en riktig torkigt allmänna, ganska allmänna arter här i vår natur igen. Så där som det hade varit en gång tidigare. När jag var ung på 50-talet så kom jag ihåg att de hade utter i Skaftung. Där fanns det på ett par ställen utdrag som de också då bara att utfoda de som sysslar med fiske där. Så det var ganska intressant. Men sen försvann de som sagt och samma var det med öden. Och nu är det ju många som växer upp idag har ju de kan inte förstå det att när vi var barn så fanns det inga ödar överhuvudtaget här. Då kan man ju se 4, 5, 6 på en sån här matplats där då yrkesfiskare eller sådana fritidsfiskare som fiskar med nät under isen, så lämnar de ju ofta då vissa fiskar på, ovanpå isen och då kommer ju havsörnarna och äter av de där större fiskarna tillsammans med gråtrut och havstrut förstås. Och det är ju intressant. Ja. Det där förresten, var övervintrar det här de måsar som finns till som har lämnat kvar här, att var övernattar de så här vintertid? Ja det man tycker nog att det är ett otroligt hårt liv att de håller till på en vindpinad fjärd. Det kallt och det är snö emellanåt och blåst och så vidare. Man kan ju inte förstå det där att det ser så blusna ut i allmänhet. Men att det är nog något pass ut i skärgården där de håller till. Så att ute på några klippor eller sånt så kan det vara fler som är i ett tät flock där de övernattar. Så de får kanske lite mer värme, kan spara lite mer värme på det sättet att de är många tät på ett ställe, på en skyddad plats. Precis. Nå, den här utan, man brukar ju som sidan att den kommer som upp emellanåt här traskar över och sen så kryper den ner i någon sån här isgrotta eller ner i någon stenverk. Ja, det ja, och sen ser man ju, det blir som sådana kanor ofta när de, om de hittar någon sån där bra bergsknall så
Sen ser man hur de som leker på de ställena och så rutschar ner för berget och så springer de runt lite och det är mycket lekfulla de här. Sen har de ju det med i de här åarna, Lappfjärdså och Tjöckån. I Tjöckån ser man ju också mycket spår av dem om man går den där naturstigen och ser från den där bron som går över så där ser man ju också fullt av utterspår hur de har gått och söker platser där det ännu där vattnet rör sig fritt, där det inte är isbelagt så dit söker de sig och fångar någon fisk och ser sedan på de ställena. Så det är roligt att de har kommit tillbaka. Precis. Ja. Det där vi har också sett en hel del revar, bland annat haft revspår här på egen gård. Ja, det är roligt. Jag såg annars här för ett par dagar sedan här på gården i stan, här vid kvarnen, så spår av rådjur. De har på natten rört sig också här på vår gård och gått här igenom, så det har blivit så här stadsdjur det också. Så det... Älg har ju varit tidigare, men det finns ju lite, men så hemskt lite älgar här numera. Det är ju nästan ingenting av dem. Älgbestånd är ju otroligt litet här nu. Ja. Och de här, men med tanke på att det är nog ganska mycket snö så har ju förstås, ja, hararna har ju det ganska bra. Ja, och då har du ju nytta av sin vita färg i de här skogsararna. Så det är bra. Det har varit några sådana vintrar när de har lyst som stopplyktor. När snön har saknats. Man har ju sett dem så jättebra. Nu har de det bättre ställt. Och samma med just hermelin och småväsna. Så där har de har ju också nytta av sin vita vinterpäls nu, så det är bra. Nå, det där, hur är det med järv i våra ja, trakter? Ja, jag måste säga, det känner jag inte till riktigt. Man har nog hört alltid då om att man har sett spår av järv här vissa vintrar. Den har ju ökat något i landet. Jag såg några uppgifter om att de räknar med att det finns nu ett hundratal och det är 300 järvar räknar man med att det finns i landet. Och de flesta är då där uppe i norr där, inom renskötselområdet. Men att det är ju otroligt lite. Vi ska tänka på att vi är över 5 miljoner människor. Och jag menar att 300, 400, 500 järvar så det att man ska se en sån, där är ju chansen ganska lite. Men man ser den ju ändå för tiden mera än man såg den för. Det är också när det gäller varg. Och det beror ju på det att det är så mycket öppna ytor. Det är så mycket skog som är kalhuggen. Så då ser man långa vägar, djur som rör sig på de här ställena. De måste ju röra sig emellanåt på öppna marker där de ska söka sig från en skog till en annan skog. Det är ett skyddat område till ett annat skyddat. Och sen också på åkerfälten är ju som varande för tiden. Man hade förut hade man öppna diken och i diken fanns det en buskvegetation ofta sånt. Då kunde man ju se det att de här rovdjuren rörde sig ofta längs sådana kanaler. Då. Där hade det ju också ett skydd från att bli upptäckta, men det där finns ju inte idag när allt är täckdikat mer eller mindre. Så att det är en av orsakerna till att man ser sådana djur mera än man såg den förr. Och då tror man kanske att det finns så mycket mer av dem nu än det fanns förr, men att det så behövde inte alls vara. Precis. Nå, det där, så här
då ska vi väl kanske gå över till fåglar och så vidare, för att nu är det ju tid för att mata det där, de här små fåglarna, för de behöver ju mat. Det har ju kommit ganska mycket snö nu, så att de hittar ju inte så lätt. Då när man matar fåglar, vad ska man tänka på det där när man börjar? Det kan man ju säga att man ska aldrig börja för tidigt med den här utfodringen. Utan man ska göra det när man, först då, när man räknar med att du har alla de fåglar som har kanske tänkt flytta söderut, då har de gjort det, och då blir det kalla nätter, det blir snö kanske på marken och så vidare, och det finns ändå en del av de här fåglarna kvar, så då kan man börja med utfodringen av det, men man ska inte ha för bråttom. Och sen ska man komma ihåg det att man ska avbryta också den här utfodringen i tid. Jag brukar så där försöka säga att då i mars, april, så då är det dags att börja sluta med det. Och speciellt, vi har ju ljusare dagar då, så de har ju längre tid på sig att söka föda i en god belysning. Och sen så är det så att dagarna värms ofta upp av solen då, redan, så att de klarar sig nog mycket bra då redan. Men det är ju det att det är ju de stannfåglarna, så de är ju här oberoende av om vi matar, försöker mata dem eller inte. Och det är ju ett, man kan säga att det är ett 20-tal arter som är just sådana stannfåglar som är här året om. På tal om fåglar och så vidare, så det där jag märkt, vi såg faktiskt en ovanlig grej här nyligen, och det var faktiskt en flock med såna här vanliga stadsduvor som det här rörde sig. Att är det ovanligt att se, brukar det inte de flytta lite längre bort? Ja, det hörde deras tamduvor, så det. De är nog kvar här hela den där vintern inne i stan, och det är vissa gårdar där de håller till, och är det något som är vindar där de slipper att flyga in till och sånt, så håller de till på de ställena och så vidare. Så de flyttar inte, men det är ringduva och skogsduva, de flyttar ju söderut, och det är nog ytterst sällan som någon ringduva blir kvar här över vintern. Det regeln är nog den att de flyttar bort och tamduvorna blir kvar här hos oss. Och vi har här i Kristinestad, så jag skulle säga att det är ett 30-tal tamduvor. Det har varit ganska oförändrat det här antalet av de här duvorna. De flyger mellan där vi Ulrika och Dora kyrkan, och så flyger de övernattar i vissa trädtoppar och i olika skrymslen och sånt där de har skydd. Så där håller de till på nätterna. Men de rör sig nog hela tiden här runt omkring i flock. Ja. Nu tillbaka till det där med utfodring av fåglar. Att, man ska väl blanda den här födan då, när man till exempel den här födan som man lägger då i fröautomaten, att man ska blanda de här fröna, att man ska inte som bara använda en sort hela tiden. Nej, utan det ska vara blandning. Precis, det är ganska intressant det här med just den här utfodringen, för det ska vi säga, på 50-talet så då förekom det inte att man egentligen utfodrade de här fåglarna, stadsfåglarna, utan eller de som rörde sig till etbygderna. Utan man hade nu en havrekärve som man satt upp till julen. Så det blev en sån där julkortssymbol, den här kärven egentligen, havrekärven. Och det ska vi minnas att det är nog inte mycket mat som finns i den bit, men att det är gursparvarna, så det är nu den fågel idag som äter av den där havren, egentligen andra fåglar, har blivit bortkämda, och de tyr sig till
solrosfrön och jordnötter och liknande saker. Du har rätt i det att man ska blanda ihop. Man kan blanda då jordnötter, en del, ska säga en del jordnötter, och så har man kanske en 4-5 delar solrosfrön. Och så det som de har mycket i butikerna numera är skalade solrosfrön. Och det är ju ganska bra att ta sådana, för att fåglarna använder ju mycket energi till att skala de där solrosfröna. Och alla fåglar är inte så speciellt skickliga på det heller. Så ta blanda in mycket av de där skalade solrosfröna med det. Och då töms ju inte den här automaten heller lika snabbt. För att det är så mycket mer koncentrerad sån här föda på det sättet i blandningen. Sen kan man ju ha lite havrefrön också, men det ser man ju nog att havrefrön blir nästan alltid kvar. När de kommer fram där i automaten, så ser man bara att de krafsar bort dem och så blir de liggande på marken. Och där kan ju förstås de gulsparvarna utnyttja de där markbefintliga havrefröna, så det är ju bra på det sättet det också. Och sen just för möss och sorkar så kan det vara mat på natten sedan också dessutom. Så att det är en blandning är bra. Precis. Nå, vilka fåglar kan man som det här stöta på när man tittar, vilka är de vanligaste fåglarna som vi har här och kring nu, och hur har det sett ut tidigare? Ja, det är ganska bra. Just det här januari är ju en sån där lämplig tid att börja faktiskt studera de här arterna som besöker matplatsen och så vidare. För det är ju inte så många de här arterna som man har på gårdarna. Så då är det lätt att, om vi kan säga att jag har tittat igenom här nu vad jag har haft i under 10 års tid i januari månad. Och då brukar det vara så där antalet arter som har växlat faktiskt mellan så där en 29 arter till 18 arter. Så det är ganska stabilt. Men det har jag märkt att de här tre senaste åren har det varit färre arter än de här 7 tidigare åren. Och då är det ju några arter som är så typiska. Så alla kan lära sig. Just kråka kan man ha. Skata, kaja. Det är tre sådana kråka fåglar som besöker de här utrotningsplatserna. Och sen just de här småfåglarna som tidigt på morgonen så kommer de första talgoxarna till matningsplatsen. Och också blåbes. Och om man bor på ett ställe så att man har skog där nära runt omkring, så då har man ju chans också att få talgbita och svartmes. Tofsmesen är tyvärr en art som håller på att försvinna här i landet. Det är mycket sällsynt för tiden. Och sedan har de här pilfink och gråsparv. Det är också två sådana arter som vi har ganska rikligt förekommande här hos oss. Precis. Pilfinken är ju annars en ganska nykomling här. Ännu på 60-talet så var det en stor raritet, och det fanns det ju massor med gråsparvar i stan. Men sedan när det upphörde det här att man hade hästar och djurkor och sånt i gårdarna, så när det upphörde så då försvann också gråsparvar mer eller mindre. Man såg ju alltid när de här fårkarlarna i stan får med sina hästar runt omkring här och levererar varor. Så med samma de här gråsparvarna åt frön i den här hästspillningen. Det blir att
redan med hö. Och hö består ju av mycket av också frön, gräs som har massor med frön i sig. Och det där passerar genom tarmsystemet. Och så blir det serverat bord för de här sparvarna då att plocka ut de där fröna därifrån. Så det är två sådana arter som är speciellt riktigt förekommande. Dovärren, nu såg jag här igår så såg jag att de första dovärren börjar dyka upp här på de här gårdarna. Vi hade här hos oss 7 domherrar igår. Och sen en förstås trevlig fågel som förekommer alltid, så är grönfink. Man vet den där med den här som lite gul täckning på vingarna. Och hanen är då mera gulgrön än honan. Honan är lite murrigare. Nu i dag morse, så där strax efter 9, så såg jag här vid mitt fågelbräde, så hade jag bofink. Det har jag haft här nu. Igår var det 3 bofinkar. Så bofinken övervintrar ibland också. Om det är någorlunda mild vinter så klarar de sig ganska bra här hos oss. Så de finns det också. Och förstås koltrasten. Det är ju egentligen den enda trastart som är här året om. Men björktrast såg jag också här en liten flock för några dagar sedan. Så det finns också här ändå, för det finns ju ganska mycket rödbär ändå i träna. Så det är några, och förstås då, gulsparven har ju blivit mycket fåtalig. Men den finns nog här runt omkring. Så där är några sådana arter som det kan löna sig att börja titta efter och gör gärna en förteckning. Då ser ni hur många arter ni ser under typ januari månad, och sen kan man göra samma under februari månad och så vidare. Och då lär man sig de här arterna också. För i Kristinestad så här har vi ungefär en 290 fågelarter som man kan se här under årets lopp. Och vi då har ett som är 30-40-tal på under vintern, så har vi en god början. Då har vi lärt oss ganska mycket om fåglar. Och vi kan redan se 40 arter. Så det är bra att inleda det här fågelintresset just i och med att man utfordrar den samtidigt i de här fåglarna. Precis. Det där, sen med de här fågelholkarna så är det är ju kanske bra att man kan tillverka fågelholkar, och helst gärna ska de ju vara i trä, eftersom de ska inte vara i plast och metall utan det ska vara trä. Och man kan ju väl förstås visst lämna dem sådär helt utan färg, och om man målar dem så ska man måla dem utvändigt och inte invändigt. Det där, men att det är väl kanske bra att man gör just fågelholkar, eftersom det inte finns så mycket liksom för så här mycket ihåliga träd i samband med de här kalhyggena. Ja, exakt. Och du har rätt i det att det ska absolut vara av träd i holkarna. Och jag tycker inte att man heller behöver måla dem. Om man målar så röd mylla, då kanske kan man ta på utsidan av det, men att jag inte tycker att det ska vara som det är. Och det är det att de är viktiga, men man borde också se till att man på de gårdarna så behåller man också olika trädarter, buskar, sådana naturliga buskar, enar, sälj, vid, alla de här arterna. Och också örter, blommor, vilda blommor låter man också stå där med frön och fröa av sig sedan under vintern. Och det är typ en kardborre.
är ju en sån art som växtart som är viktig för steglitsen. Alltid på sådana gårdar där man har sparat karborrarna, så där kan man vara säker på att man får syn på en steglits eller en flock steglitsar. Det är sådana mycket grannfågel. Många tycker att det är som en kanariefågel egentligen. Det ser ut som en sån och har speciellt ljud. Men det är en sån där trevlig art. Som sagt, så mycket som möjligt av naturlig vegetation för att berika naturen, det är viktigt med tanke på de fåglar som ska häcka i de här holkarna. Och det är ju mesar och flugsnappare som är sådana arter som har stort behov av de här holkarna, rödstjärt också förstås. Just som sagt svartvit flugsnappare är ju i stort behov av den. Men det är ju det att för att vi ska ha någon sån här flugsnappare och mesar så behöver det finnas insekter. För det heter ju insekter. Och de där insekterna finns ju då till på sådana ställen där det finns mycket av en sån här naturlig vegetation. Så man ska inte vara för ivrig med gräsklippare och andra sådana putsande attiraljer som gör den här gården till en ska vi säga bara konstlad miljö med en grön gräsmatta. Och så har man det och så tycker man att vad i världen det här är holkar. Många holkar uppsatta men inga fåglar. Man kan ju tänka på det att de här fåglarna inte har någon näring där egentligen på en sån plats. Så servera insekterna med växter så kommer nog också insektätarna. Ja, en annan fråga. Hur vanlig är svartmesen? Svartmesen, den har man ju chans att se på sådana ställen där det finns en ganska som en grov gran och blandskog i närheten. Så då kommer de nog till fram till de här serveringsplatserna där man utfordrar. Det gör de nog. Och de kommer ganska snabbt. De kommer bara snabbt och så tar de ett frö och så flyger de iväg och så knackar de i sig och smumsar i sig därför, så kommer de snabbt tillbaka och tar ett frö igen och så flyger de till ungefär samma plats på nytt och tar ut lite den där maten. Och många så här fåglar kan ju också lagra sådana här föda på olika ställen i springor och sånt i träna, så att det är en rik vegetation, en sådan stor skog är ju det bästa för svartmes och tofsmes också för den delen. Och att alltid hitta. Det är tre sådana arter som är absolut beroende av den där storskogen. Tofsmesen är den som kanske har varit mest beroende. Man ser det när skogen huggs ner på ett område i närheten av en bevarad skog så. Då är det allt som försvinner snabbast. Precis, precis. Ja, och här i slutet av januari månad så är det ju från 29 till 30 januari så är det ju det här Pihabongaus evenemanget att man ska under en dag det här kunna kartlägga hur många fågelarter man ser och så kan man då skicka in dem till BirdLife. Exakt, ja. Och det här är ju något som har blivit mycket populärt i landet. Det är otroligt många som är med i den här Pihabongaus i gårdskrysset. Och man ser att det här intresset bara växer och växer. Presidentfrun har ju varit som beskyddare för också för den här
det här projektet. Det är ju ganska trevligt att det också på den nivån har så att säga fått acceptans. Och det är ju en möjlighet också att få fram om det finns runt om i landet någonstans så här någon ovanlig sällsynt fågelart. Vi har kommit fram just i och med det här också, till exempel talsparv har varit en sån där fågel som är mycket sällsynt, och dvärgsparv har man fått veta att det kan övervintra, vinterhämplingar och stenknäck och gråspett och så vidare. Så det kommer fram så här saker som berikar hela den här vinterfågel taxeringen av vinterfågelbestyret. Precis. Det där jag tror inte att det var nå mer än så här, men att vi får väl önska alla tittare det där att ni ska hålla koll efter det där vilka fågelarter ni har på hemma hos er där ni utfordrar, och kom ihåg att när ni utfordrar att ni gör en blandning av frön, och gärna det där skalade solrosfrön, så behöver inte de här småfåglarna då. Ja, det är nog ett bra sätt att man får ju köpa det i stora sår också nu, det där skalade frön, alltså det är nog riktigt lämpligt. Och det är att se till att det är de frön som inte har blivit så hemskt kemiskt bekämpade med olika gifter. Det är ju alltid risk att de kan ha använt sådana metoder när de ska försöka få fram så mycket som möjligt av de här solrosfröna. Men jag tror att då de här som säljs i Finland för tiden borde vara av god kvalitet. Så den kan man då åtminstone tills vidare använda rikligt av. Nå ja, men hör du, det är bra så här. Jag får tacka det där. Det kan det. Och jag ber om ursäkt. Ni hör att min röst är, men jag har varit otroligt där att förkyld, och det är coronatider, så att när man trots vaccineringar och sånt så drabbas man ändå av det, så att det är på väg att bli bättre, så det är sådär ibland med ljudet. Ja. Okej, men tack så mycket Kanne, och vi återkommer. Just det, hör du. Bra. Bra. Ha det bra. Tack ska du ha. Ja. Hej då. Hej då.
makea. Mehevän aromaattinen, vivahteikas, täyteläinen. Suu tuntumaltaan ja lämmitettynäkin kiinteä. Siksi se on tomaattien aatelia. Tunne. Löydät sen sydänrasiasta. Närpiön vihannes. Öströmin perunatuotteilla on perunoiden jatkojalostusta. Meillä on kuorittua perunaa tuotteena ja kahta erilaista esikeitettyä tuotetta. Tämän lisäksi meillä on kuljetusyritys, joka kuljettaa myös näitä Öströmin perunatuotteen tavaroita. Perunoiden jalostus varmasti alkoi jossakin 90-luvun alussa, jolloin isä ja äiti teki perunakrokettipihvejä. Sitten sen jälkeen 90-luvun puolessa välissä niin alkoi kuorittujen perunoiden valmistus.
Ja sitten 2000-luvulla se on kasvanut aika lujaa se kuoritut perunat tuoteryhmänä. Ja sitten noin 2008 aloitettiin esikeitettyjen tuotteiden valmistus. Tällä hetkellä käytämme 20 miljoonaa kiloa perunaa vuodessa. 75 hehtaaria on omaa viljelystä. Ja sen lisäksi me ostetaan noin 600 hehtaarilta perunaa. Eli se oma tuotanto on 10%. Suurin osa perunasta tulee tästä Lappvärtin ja Härkmeren ja ympäristöstä. Kyllä se tietysti kiehtoo, kun yritys on kasvanut ja sitä pystyy kasvattaan lisää. Ja kun yritys kasvaa, niin tehtävät tulee vaan mielenkiintoisimmiksi koko ajan. Että lisää haasteita. Kotimainen kurkkupariskunta loikoilee keittiön laitavilla raukeissa tunnelmissa. Lepohetki katkeaa, kun pariskunnan toinen puolikas tempaistaan äkki arvaamatta leikkuulaudalle. Hätä ei kuitenkaan ole tämän näköinen, sillä levähdyspaikalle liukui jo uusi puolikas. Kotimainen kurkku. Närpiön vihannes. Perna on Pentti ja metsäkoneen urakointi on tehnyt 26 vuotta suurin piirtein. Maapuolella asun ja syömaaton pääasiassa tässä ison kyrän alueella. Joo, mä oon harvemmin hakkuun on sopiva kalusto, sitten pienempi kalusto Sampo ja sitten tämä toisinaan. Tämä on mun alun perin nokkajokeri ja se on siitä rakennettu, alusta muutettu ja täysin läpikäyty kunnostettu joka paikka. Ja täällä on täällä maastossa, kun tekee töitä, niin tämän aikaa miettiä ja tarvetta on tällaisen koneelle. Pehmoissa maalla ei pysy pyöräkone pinnalla, niin pitää olla telalustaa. Niin tämä on nyt valmistunut tänä kesänä. Tähän koneeseen valittu keto harvesteri hakkuupääkkä. Se on keto vuodesta se uusi ekomalli, mikä on viihdivisellä telastolla. Se on pieni ja siinä on syöttövoimaa ja sitten syöttönopeutta on paljon. Tuo on monipuo, johon niin tehdään energiapuuta, niin pystyy tehdä montaa kerralla puita sitten kerätä kouraan ja syöttää kasaan sitten. Ja pysyy se puukoura hyvin ja sitten telamitta on se on tosi tarkka pituusmitta. Ja onkohan tämmöinen viides koura ainakin on ketoselle hakkuupäitä. Kyllä ne on hyvin toimivia ja varaosa on huoltoa sitten liikellä, kun on ristinä kaupungissa, jos osia tarvitsee ennen tarttua. Niin kyllä uskaltaa suositella Olen ollut tosi tyytyväinen. Koneella tullaan katsomaan, niin näkyy, kuinka puu menee kourasta läpi. Nuori pihvitomaatti on saapunut lautasen laitamille oppiakseen lajilleen ominaisen maustumisen taidon. Kokenut lajitoveri näyttää mallia. Nuori oppilas seuraa innolla, kuinka ripaus suolaa ja pippuria maustaa konkaritomaatin käden käänteessä. Pihvitomaatti. Närpiön vihannes.